Och Jesus säger, om ni ber om något i mitt namn, så skall jag göra det. Och om vi fortsätter att läsa så står det i vers 15, om ni älskar mig, håller ni fast vid mina bud. Och jag ska be Fadern att han ska ge er en annan hjälpare som alltid ska vara hos er. Sanningens ande som världen inte kan ta emot. Ty världen ser honom och känner honom inte. Ni känner honom eftersom att han förblir hos er och ska vara i er. Jag ska inte lämna er faderlösa. Jag ska komma till er ännu en kort tid och världen ser mig inte längre, men ni ska se mig, ty jag lever och ni kommer att leva. Halleluja! I vers nummer 7 så stod det, om ni har lärt känna mig ska ni också lära känna min fader, och härefter känner ni honom och har sett honom. Och i vers 19 så står det, ännu en kort tid och världen ser mig inte längre, men ni ska se mig, ty jag lever och ni kommer att leva. Tänk att Jesus lever idag och han är här. Och vi ser honom kanske inte med våra fysiska ögon, men vi känner honom. Vi känner hans närvaro, hur han är här med sin nåd och sin kärlek och sin sanning. Och Jesus säger det, ännu en kort tid, och världen ser mig inte. Det är människor som lever i synd, de ser inte Jesus. Men ni ska se mig, ty jag lever och ni kommer att leva. Känner ni att livet är här? Känner ni att Jesus Kristus är här? Känner ni att den kraften som får hela skapelsen att väckas till liv, som vi ser i denna underbara tid när vi tittar ut hur blomstren kommer fram, hur träden börjar bli gröna? Det är liv och det kommer ifrån Gud. Och den kraften är verksam och den lever i oss. Halleluja! Tänk att konungarnas konung och herrarnas herre bor i en syndig människas liv. Och det står i vers nummer 21 i Johannes evangeliet. Den som har mina bud och håller fast vid dem, han är den som älskar mig. Den som älskar mig ska bli älskad av min fader. Och jag ska älska honom och uppenbara mig för honom. Judas, inte Judas Iskariot, frågade, Herre, hur kommer det sig att du vill uppenbara dig för oss och inte för världen? Jesus svarade, om någon älskar mig så håller han fast vid mina ord och min fader ska älska honom och vi ska komma till honom och ta vår boning hos honom. Den som inte älskar mig håller inte fast vid mina ord. Det ord som ni hör är inte mitt, utan kommer ifrån Fadern som har sänt mig. Tänk att när Gud sa det i begynnelsen, det var det ljus. Så var det ljus. Gud sa det. Det är liv i Guds ord. Och det står, Jesus säger, om ni älskar mig och håller fast vid mitt ord, då kommer min fader som också älskar denna människa att älska honom. Och vi ska ta vår boning hos honom. Tänk att den levande guden som har skapat himmel och jord har tagit sin boning i oss. Halleluja! Tänk att himmelen har flyttat in i vårt inre. Tänk att den himmelska sången som spelas i himmelen, den spelas i vårt inre. Tänk att nåden och friden och härligheten som finns i himmelen har tagit sin boning i dig och mig, syndiga människor. Och det står i Johannes 10:10 att tjuven kommer för att stjäla, slakta och döda. Men jag har kommit för att de ska ha liv. Ja, liv i överflöd. Åh vänner, att vi skulle behöva stänga av det där bruset som världen ger. Det där ständiga bruset som kommer via media. Allting som vi tar till oss idag. TV, radio, internet, tidningar. Allting
och sedan så ställde in den himmelska radiokanalen och lyssnade till änglasången, lyssnade till nåden och friden och kärleken som vill ta sin boning inom oss. Och ni vet, det är inte förrän man ordentligt stillar sig som man kan höra. När man stillar sig, då kan man höra syrsorna sjunga och man kan höra fågelkvittret. Man kan höra den himmelska kraften tala. Och tänk att han som har skapat himmel och jord, han som sade var det ljus, bor här inne i en syndig människa. Skulle då någonting vara så underbart att inte Gud skulle kunna förmå det? Och vi är så rädda, vi är så ängsliga, vi vågar inte tro på det Jesus säger. Om ni ber om något i mitt namn så skall jag göra det. Och ni vet, det står i Jesaja 43, ni är mina vittnen, säger Herren, och mina tjänare som jag har utvalt för att ni ska känna mig och tro mig och förstå att jag är den som har förutsagt detta. Före mig blev ingen Gud formad och efter mig ska ingen annan komma. Tänk att han, den evige Guden, han har utvalt dig och mig att vara hans tjänare och tjänarinnor. Och han säger för att ni ska känna mig. Tänk att han vill att vi ska känna honom och han vill att vi ska tro på honom och förstå. Tänk att han har skapat allt så underbart för att vi ska förstå att det är han som har all makt i himmelen och på jorden. Och det står ju i Johannes i 14 kapitlet i vers nummer 26 och nummer 27. Och det är Jesus som talar fortfarande. Men hjälparen, den heliga ande, som Fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt vad jag har sagt er. Frid lämnar jag efter mig åt er. Min frid ger jag er. Inte ger jag en sådan frid som världen ger. Låt inte era hjärtan oroas och var inte modlösa. Tänk, många människor, de söker att finna ro i spa. De söker att finna ro i att nå olika stadier av mantra. De söker att finna ro på golfbanan, att gå runt och slå på en boll i det gröna gräset. Men ingenstans så finner man den ron som kommer ifrån den levande Guden. Som kommer ifrån Jesus Kristus. Och han säger det själv, frid lämnar jag efter mig åt er. Min frid ger jag er. Inte ger jag en sådan frid som världen ger. Tänk att vi har fått uppleva den himmelska friden. Den där friden som är så underbar att ingenting kan få en att vackla. Utan man känner att den levande Guden omsluter mig på alla sidor. Och han för mina fötter fram i förutberedda gärningar. Och han sänder sina änglar ifrån himlen för att våra fötter inte ska stötas emot när vi går här. Utan att vi ska placera dem i det fotsteg som han har förutbestämt. Halleluja! Den helige ande som min fader ska sända mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt. Tänk att människor, de söker i vetenskapen. De forskar i människokroppen och de knackar på stenet i berget för att forska och se hur kan det förhålla sig. Men tänk att den levande Guden har redan skapat allt. Människan söker i vad mästaren har gjort. Men mästaren, han har sänt den helige ande för att han ska lära oss allt. Halleluja! I klagovisorna i det tredje kapitlet så står det, jag åkallar ditt namn Herre längst ner i gropen. Du hörde min röst, tillslut inte ditt öra när jag ber om lindring och hjälp. Du kom mig nära när jag åkallar dig och du sade, frukta inte. Herre, du tar dig an min sak och du förlossar mitt liv.
Livet är inte alltid en dans på rosor. Det är inte alltid att det känns självklart. Men tänk att när vi ropar till den levande Guden, precis som det står i klagovisorna, längst ner i gropen, då hör han våran röst. Och han tillsluter inte sitt öra när vi ber om lindring och hjälp. Och det står, du kom mig nära när jag åkallade dig. Och Gud sa det, frukta inte. Frukta inte. Och vi hörde inledningsordet från Lukas. Frukta inte, du lilla jord. För varför? För Gud har bestämt att ge dig riket. Halleluja! Halleluja! Och det står, Herren, du tar dig an min sak och du förlossar mitt liv. Tänk att han har vunnit den eviga segern. I Jesaja 25 står det, Herre, du är min Gud. Jag vill upphöja dig, jag vill prisa ditt namn, för du gör underbara ting. Dina rådslut från fordom utför du med trofasthet och sanning. Ska vi inte förena oss i bön och gå till den levande Guden och be att han verkligen får ta sin boning i vårat inre. Att han får utföra sitt verk i våra liv så att våra liv kan få vara ljus. Tänk när den himmelska friden får tränga igenom en syndig människa så att andra människor ser det är något övernaturligt. Den levande Guden måste bo i denna människa. Tänk att den levande Guden har omsorg om dig och mig. Att han vill föra oss fram i förberedda gärningar. Halleluja! Och han vill med underbar trofasthet och sanning, precis som fordon, utföra sina gärningar genom dig och mig. Amen. Amen.